Hej! Jag vill göra ett snabbt tillägg och en uppdatering på vad jag märker också lite grann pågår ute i det kollektiva för tillfället. Och jag pratade tidigare i min video om känslor och att känslor kommer och bara egentligen önskar att visa oss någonting och passera genom vår kropp. Och om vi gör motstånd mot dem så kan de lätt fastna i kroppen. Och kan orsaka smärta och rörelseinskränkningar och på sikt kanske till och med sjukdom. Och jag har märkt mycket utav nu senaste dagarna att folk säger stopp, säger nej, att det räcker och de blir arga. Och det kommer en sån här, nej men nu räcker det, this is enough, enough is enough. Tack, nu tar jag inget mer. I den energin har jag märkt att många har varit och agerat ut lite grann i både ilska och beslutsamhet. Och det känns som att det är en fin energi. Att folk säger, många säger nej, nu räcker det. Jag tar inte det här något mer. Det är inte okej. Och det handlar också om att sätta kärleksfulla gränser till sig själv. Jag har också många i min närvaro och ser på både sociala medier och i min närvaro bland vänner och familjemedlemmar att en del mår dåligt. Det är ångest och en del rädslor och saker. De brottas mycket med oro utav olika saker i livet. Och jag kan känna in det där, att jag känner, som jag sa i min video tidigare, när jag pratade om känslorna, så har jag en hel del förnimmelser. Att jag har inte fullt ut en etablerad känsla i kroppen, men jag märker att mitt system reagerar och att det finns en förnimmelse utav en, vad som tidigare kunde ha varit en väldigt kraftig känsla. Och jag har känt det där, speciellt idag också, att jag känner att det är mycket saker som händer, att lite grann tvivel på mig själv kan jag observera i mitt mind, och att det också aktiveras en liten form av förnimmelse till en känsla. Men ja, det är lite mer kollektivt, så att ta inte saker och ting så personligt idag, varken om du eller närmsta tiden, att även om du själv upplever att du har de känslorna, fråga dig själv om det är dina eller om det faktiskt är att du blir påverkad av andra känslotillstånd i din omgivning. Och om du blir drabbad av någon som kanske brister ut på något sätt mot dig i ilska eller vad det nu kan vara, så se det där också, att ta det inte personligt, för det handlar inte om dig, utan det är saker som bara rensas nu. Och vare sig vi förstår det eller inte, så är vi otroligt känsliga för energier i vår omgivning. Och jag tror att du känner igen det om jag säger att om vi kan komma in i ett rum där det är någon som har bråkat tidigare, så kan vi känna av det, att vad har hänt här? Att vi kan tydligt känna att det är en form av tryckande energi i rummet, så att vi kan känna av om det är lätta energier eller om det är lite tyngre energier. Och nu är det mer på en global aspekt, vilket gör att vi kanske inte kan alltid koppla ihop det med vårt eget privata sinnestillstånd för tillfället, men ofta är det de tillfällena som vi faktiskt blir påverkade ifrån det kollektiva, och att det inte är egentligen vårat. Så låt det bara passera, låt känslan bara vara där och observera den. Fråga om det är ditt och ta inte saker personligt. Och också om du hinner med det innan du, om du är i det läget att du kan känna att du kan brista ut, att sätta ner foten till någon, att det är helt okej att sätta de gränserna, men om du lyssnar på det här så kan du ha med dig en medvetenhet att försöka vara medveten om vad det är du faktiskt säger. För att det är lätt att vi kan säga saker som vi egentligen inte menar, bara i stundens hetta. Och ta ingen beslut de närmsta dagarna som är viktiga, utan att ha övervägt det ordentligt och se att är det här verkligen att det ligger i linje med vad jag vill, eller reagerar och agerar jag nu och tar beslut utifrån stundens ingivelse. Att sov på saken, sug på karamellen och andas dig igenom de här närmsta dagarna och närmsta tiden med de här intensiva energierna som pågår just nu. För det är nu vi också steppas upp till att ta tag i saker som inte fungerar i vårt liv, och vi kan använda
oss utav det vi ser i omgivningen och möter omgivningen, att det är faktiskt vår egen spegel på saker och ting som vi behöver uppmärksamma inom oss själva och i vår inre värld. Så det var bara en liten kort uppdatering på fortsättningen och fortsättning på mitt tidigare inlägg när jag pratar om känslorna och att de är budbärare. Så än en gång, tack för att du tittar. Om du gillar det här så tryck en tumme upp och gärna följ mig. På återseende. Namaste.